So hereby I baptize this tent. Jennabel Taylor. Cheers. Yes, I live in a yellow overall. Hey! Yellow overall. Hey! Yellow overall. Hey! Yes, I live in a yellow overall. Yellow overall. Yellow overall. Yes, I live in a yellow overall. Yellow overall. Yellow overall. Yes, I'm yellow overall. Du ska ha en 7-0. Du kan få en 3-5 av mig. Får jag? Ja, det kan du få. Du kan ska jag hämta? Det är ju du som ska få den. Då kan väl du hämta den. Skäggis, vad tycker du om Stoxa? Jag tycker Stoxa kan dra sig i röven. Och då kan... Stoxa! Ja, Toxkana. Stoxa. Kan dra sig i röven. Alltså, du var ju fan arg på mig när jag var nykter. Och nu är jag med när jag är full. Nej, det är du. Fan, vad fan ska du ha? Vad fan ska du ha det? Vad fan ska du ha det? Jag tror absolut. Ett samlag! Jag tror absolut inte att du är arg på det. Det är stubbarna, har varit min chaufför i flera år. Mannen med världens sämsta lokalsinne. Han kan köra vilse i Målilla typ. Jag är glad att han är här. Jag åkte inte på honom i år för säkerhets skull. För att du kommer inte hit. Ja, då kör vi. Jag heter Per Gäster, jag har skrivit en sång. Det kommer alla känslorna på en och samma gång. Nu är jag ledsen, nu är jag glad, nu är jag deppig, nu mår jag bra. Nu är jag ledsen igen, då får du gråt, hjälp dig bara kort. Jag heter Per Gäster, jag har skrivit en sång. Det kommer alla känslorna på en och samma gång. Jag är så bra som man någonsin kan bli. Jag klarar mig till och med utan Marie. Jag vet att det är vissa ögon svider, men för mig är det gyllene tider. Varje dag kan jag äta mig mätt för att spela på något konstigt. Voxet. Jag heter Per Gäster och har skrivit en sång. Jag kommer att ha känslorna på en och samma gång. Jag måste vara unik, jag har blivit jätterik. Och Radio Riks tycker jag är bra, då spelar man låta 48 gånger varje dag. Men framförallt så älskar jag ju Stimme, fan kan få betalt för så här dåliga rim. Jag heter Per Gäster och har skrivit en sång. Jag kommer att ha känslorna på en och samma gång. En och samma gång. Fast nästa låt känns mest som ett tvång. Nu måste jag rimma på regnblöt perrong. Eller trasig ballong eller sketen kalsong. Jag heter Per Gäster och har skrivit en sång. Jag kommer alla känslorna på en och samma gång. Denna sång är inte särskilt lång, men det gör inget om min plånbok gått och blir trång. Vad fan är mat? Yeah.